igen. Hej, tänkte berätta lite grann om när jag var på Comic Con. Jag var på Comic Con i helgen. Jag åkte i torsdags och sen kom jag hem i måndags morse. Nu är det onsdag så att jag har inte hunnit göra så himla mycket. Jag har inte ens hunnit läsa det. Jag tog med mig hem och sådär. Jag har sparat biljetten såklart. Mitt första Comic Con. Så jävla kul var det. Och jag tänkte berätta lite grann för er vad jag har tagit med mig hem. Så, vi börjar med den här. Dungeons and Dragons. Nej, det heter inte. Dungeons and Drawings. Använda. Jag drogs till deras bord. För att de hade massa... Nej, ja. De hade en massa söta, jättefina vykort. På deras bord. Så jag gick dit till dem och så fingrade jag på dem en massa. Och så... sa de att ja, men de är samlade i den här boken. Det är de. Med mycket mer drakar. Och det är inte bara drakarna där. Utan det är även beskrivningar av hur varje drake är. Nu, jag kan inte ett enda dugg om Dungeons and Dragons. Men jag förstår att det är en ganska stor grej. Och jag kan uppskatta de fina bilderna. Och så uppskattar jag jättemycket att det finns en massa fakta här också. Det är grymt. Ni vet att jag gillar Wonder Woman. Och jag tänkte att jag skulle inte köpa så mycket Wonder Woman. Det fanns jättemycket sådana saker på Comic-Con. Så att jag bara, nej, men inte idag. Så blev det i alla fall. För jag hittar den här. The Original Encyclopedia of Comic Book Heroes, Volume 2. Så började jag bläddra i den. Jag trodde att det skulle vara en jättestor blandning av en massa olika serie superhjältar. Och sådär, men det var inte det. Det var bara massa om Wonder Woman. Och så insåg jag att ja, men det handlar ju faktiskt bara om Wonder Woman. Och jag har läst en del, men jag visste inte att det fanns en encyclopedia av det också. Så att det ska bli väldigt kul att lära sig ännu mer om Wonder Woman. Ganska fort så hämtade vi upp det här programmet, vilket var ovärderligt för de här tre dagarna. Det var jättemycket där som jag inte hade tänkt att jag skulle gå på, för jag visste helt enkelt inte om att det hände. Så att det här programmet var grymt. Det var jättemycket paneler med skådespelare från olika tv-serier. Vissa tv-serier som jag tittar på, som till exempel Agents of S.H.I.E.L.D. Men också serier som jag inte sett ett enda dugg av. Och det var kul att gå på ändå, för att de här skådespelarna är ofta så himla roliga. Och så får de lite öppen frågestund med många fans. Så att det blir väldigt, ofta väldigt personligt och roligt. Jag kan säga att Gillian Anderson är så jävla rolig. Och vi skrattar alla tiden nu var där. Fast man visste inte om hon var ironisk. Men hon var rolig i alla fall. Jag gick runt på Comic Village och försökte hitta saker som jag skulle välja ut för att köpa. För man skulle kunna köpa allting, men man kan inte köpa allting. Så att man får välja ut och det man får gå runt där och botanisera en stund och så försöka välja ut någonting som man vill ta med sig här. Jag tog med mig den här, The Heart of Time. Jag tog med mig den helt enkelt för att, eller jag drogs till den för att den påminner mig om Karin Lindevalls serie i tecknarstilen. Och så var det en så himla jättetrevlig serietecknare som ritade den här. Hon berättade väldigt mycket, hon bjöd på sig själv så att jag kunde liksom inte annat än att komma tillbaka och köpa den här senare. Jag har faktiskt inte hunnit läsa den än. Men det ska jag ju göra, såklart. Den handlar om tidsresor. Och så har hon en liten rolig, gullig hund med också. Och jag drogs till hennes lilla vove där. Först faktiskt. Och sen så fick jag se allting annat. Den finns med i historien också. Jag hade en kompis som ställde ut i Comic Village som heter Irma Eriksson. Och jag var ju där och kollade lite grann hur det gick för henne lite då. Liten säker punkt på mässan sådär, lite stund i taget. Mitt emot henne så stod det ett par som stod och sålde då. Och de sålde bland annat den här. Vilket är en antologi. Över afrikanska legender och sagor. De hade med nordiska också. Men det var väldigt mycket så här sagor som man känner igen. Lite H.C. Andersen och sådär. Så det, jag tänkte såhär, ja men de sagorna, de kan vi ju. Det är ju skittråkigt. Eller inte tråkigt att läsa serierna, men ja, ni fattar vad jag menar. Man har ju läst om serierna.
de sagorna. Så jag tänkte, nej. Vi tar den här afrikanska. Så här. Ta något man inte riktigt är bekant vid. Och så är det så här. Att sista historien är gjord av Faith Erin Hicks. Och jag gillar henne jättemycket. Så att tänkte jag, ja men det kan ju... Det är ju någonting som jag känner igen i alla fall. Det måste vara bra om Faith Erin Hicks är med. Det var jättemycket. Man fick jättemycket så här bokmärken. Och vykort. Och vykort som var som serier. Ännu mer vykort. Man fick klistermärken. Och jag snodde åt mig ett annat visitkort. För att när pengarna är slut, vad gör man då? Man har visitkort så att man kan kolla upp vilka serier de har gjort. Så att man kanske kan köpa dem senare. Eller ett annat år. Eller ja, vad det nu kan vara. Oftast är de på webben någonstans. Vilket är bra. Fint kopparstick. Och jag var jätteglad över den här grejen. Det fanns jättemånga sådana här små, små vikfanzin. Det här är en sak som jag brukar lära ut. Jag har workshops på skolor och sådär. Jag tycker att de ska göra små fanzin där de inte behöver klippa och limma och hålla på och greja och häfta. Sådär, oops. Så jag lärde mig göra sådana här. Och det här var nog första mässan som jag har varit på där jag har sett att folk har sålt sådana. Eller gett bort. Flyers. Med de i bokmärken. Åh, de här. Äntligen fick jag veta mer om de här, det här gänget. Titta. De här känner ni säkert igen. De finns på internet. Så. Och de gör serier om hur det är att bo i Skandinavien framförallt, men även i hela världen. Och skillnader mellan folk i olika länder. Så jag har sett den serien jättemycket. Men jag har inte riktigt, jag har funderat så här, vart kommer de ifrån? Vem är det som ritar de här jättebra grejerna? Och jag fick svar på mina frågor. De hade ett jättestort bord. Där det var en engelsk kille. Så jag tänkte, är den engelsk från början? Och så frågade den här killen som stod där. Att, ja, men vad är grejen? Hur många är det som ritar? Vem är det som, ja, berätta mer. Så. Och så visade det sig att det är en dansk tjej. Som inte kan ta sig till så många mässor. För att hon har vissa hälsoproblem. Så hon har en massa kompisar som gör sådana saker åt henne och så koncentrerar hon sig på att göra serien hemma. Så det var jättekul att få veta mer om det. Mysterie som har avslöjats. Mer flyers. Och det som är så kul, det är på Comic-Con så är det ju det är jättemycket manga och anime. Det är serier, det är spel. TV-serier, filmer, men så är det jättemånga YouTubers också. Och de är skittrevliga. Man tittar åt deras håll och så har de redan fångat upp en serien i ögonen och börjar prata om vad det är de gör. Och frågar, vill ni prenumerera på min kanal på YouTube? Och de bara, ja, absolut. Det är klart man vill prenumerera på någons kanal som man tycker är trevlig. Så att, ja, det är skitkul. Det är kul att lyssna på dem också. De brukar oftast vara väldigt inspirerande. Så där samlade in en hel del flyers och vykort på saker som jag ska kolla upp. Som sagt, jag kom hem i måndagsmorse. Jag har inte hunnit kolla upp något av det här. Så jag känner mig lite sådär lite dålig. Och det här var ju roligt. Det här är en serie som heter Long Stayers, eller på svenska långliggare. Det är en kille som heter Jimmy Alfredsson som han var där. Hans grej låg liksom uppe på bordet, men han var inte där själv. Och så såg jag det som låg uppslaget och så bara, nej men vänta nu, det här är ju på svenska. What? Så, ja, det var ju roligt, men jag vet inte om han fick så mycket sånt. Han var inte där i alla fall. Han hade grejer, man kunde lägga pengar på bordet och så, genom att ta hans grejer. Jag vet inte riktigt hur det gick för honom. De som sålde den här afrikanska antologin, tjejen som stod där och sålde, hon gör även den här serien som heter Wither Shins. Ska finnas som en webbserie också, så den ska jag kolla upp. Jag gillar stilen, verkligen. Och de här var ju jätteroliga. Jag tror att det var deras första serie de gjorde. De hade inte gjort mycket alls. Så var de där, en tjej och en kille.
killen kom på historierna och tjejen ritade. Så vi kolla upp dem lite mer och se vad som händer hos dem. Jag tipsade dem om att använda Trapassic bland annat. Så. Och så fanns det ju jättemycket merchandise. Jag köpte den här tröjan. Superheroes had the shoes too. Då är det. Ja, det har de med. Batman har needs anger management och så vidare. De är jättefin. Det var min Comic Con, min första Comic Con. Nästa Comic Con kommer i september. Och då är det i Malmö. Och efter det så är det Comic Con i Stockholm också. Så jag hoppas att vi ses där och att det blir minst lika roligt att vara där också. Okej. Ha det bra. Hej.